Vi har kommit till den tredje delen som ska handla om lite tweaks som du kan göra på din WordPress-drivna hemsida. Lite saker som kan vara bra att tweaka är om vi börjar med admininterfacet. Vi tittade lite grann på admininterfacet i förra delen här och vi kommer fram till det att det finns jättemycket grejer på admininterfacet. Genom att ge olika user levels till olika användare så kan vi så att säga bli av med en hel del saker som finns på admininterfacet. Men det finns många andra grejer som vi kan använda för att ändra hur WordPress ska hantera det där. Det känns väl bekant med plugins, va? Vi ska titta på ett plugin som heter WP CMS Post Control. Jag tänkte vi ska ta och titta på vår hemsida och så ska vi lägga på det här pluginet. Ska visa lite vad det pluginet kan göra. Jag tar och loggar ut som användaren Krille och loggar in istället som min hemliga administratörsanvändare. Under plugins trycker jag på Add New och så söker vi på WP CMS. Det borde vi hitta där. Här har vi den. WP CMS Post Control. Den där har en hel del bra saker. Så den tar vi och installerar och ska visa lite grann vad man kan göra med den där. Pluginhanteringen i WordPress är ju helt fantastisk. Vi har laddat hem och installerat WP CMS Post Control. Under Settings nu finns det ett par stycken kategorier skapade åt oss här där vi kan titta på saker vi kan ändra. Om vi börjar med Post Control Core så kan vi stänga av till exempel den här autosave-möjligheten som kanske bara är irriterande. Vi kan stänga av möjligheten att kunna ladda upp flashfilmer. Om vi inte vill att folk ska kunna ladda upp flashfilmer via det här gränssnittet så klickar vi i rutan Disable Flash Uploader och trycker på Save Settings. Nu har vi skapat oss en liten regel som säger att när man gör poster så ska man inte kunna ladda upp flashfilmer till exempel. Om vi tittar på den andra kategorin, Post Control, så ser vi här massvis med olika val. Vad som ska vara tillgängligt för till exempel administratörer och vad som ska vara tillgängligt för övriga användare. Här ser vi förresten kategorin administratör, editor, author och contributor. Vi kan då skriva i och fylla i rutorna vad det är som inte ska finnas med längre. Om vi till exempel inte vill ha alla trackbacks med för contributors och authors till exempel, så fyller vi de där två rutorna. Om vi inte ska visa upp diskussionstrådar för administratörer och editörer, så fyller vi de där två knapparna och trycker på Save-knappen. På det sättet så kan vi då med hjälp av WP CMS Post Control pluggen se till att ändra ganska många saker som har med WordPress-funktionaliteten att göra. Vi tar och loggar ut därifrån och loggar in som min vanliga användare. Om jag nu ska skriva en ny post så ser vi här att det saknas möjligheten att ladda upp flashfilmer här. Ett litet exempel på vad man kan använda sådana där plugins för. Som sagt, är det någon funktionalitet som man söker så är det nästan garanterat att den redan finns så att säga. Tänkte skulle titta på nästa grej som heter shortcodes. En shortcode är någon slags egentillverkad tagg. Man känner igen en shortcode på att det är sådana här hårda parenteser runt någon slags tagg. Shortcodes är jättebra att använda till väldigt många saker. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på vad vi kan använda shortcodes till. Det är två exempel. Dels ska vi göra en enkel shortcode som bara sprutar ut någon standardtext och sen ska vi göra en shortcode som kan embedda in YouTube-videos, tänkte jag. Om vi återgår till vår sida och så tittar vi på koden för vår sida.
ligger ju i HTDocs, WordPress, VP Content, Themes, Krille. Här har vi ju temat som vi använder på våran sida. Det var ett tema som vi gjorde tidigare i kursen. Den heter ju Krille. Om vi tar och tittar i filen functions.php, det är där vi lägger in våra shortcodes nämligen. I den här functions.php, där skriver jag mina shortcodes. Och det jag vill ha nu är en liten enkel shortcode som bara sprutar ut någon text. Så jag gör med en function. Vi kan kalla den här för myText. Och det den här funktionen ska göra är att helt enkelt bara returnera någonting. Vi ska returnera en text och den här texten ska man då snabbt kunna komma åt genom att ange en så kallad shortcode. Detta inlägg är högst personligt och ska inte förknippas med företaget AB. Så, nu har vi gjort en liten text och den här texten ska då returneras. Det där blir min shortcode. Vi behöver koppla den här shortcoden, den här texten, till WordPress. Och det gör vi genom att använda oss en funktion som heter addShortcode. AddShortcode vill veta två saker. Den vill veta först och främst vad skall shortcoden vara. Vi kan säga min text, ger vi den som namn och min text ska då använda eller anropa funktionen. Vi kan döpa om den här myShortcodeText kan vi döpa om funktionen till. Så, vi har nu gjort en funktion som heter myShortcodeText. Den här returnerar en viss textsträng. Och sedan så lägger vi till stödet till WordPress med den här. Och vi säger att om vi använder shortcoden min text så kommer vi att använda funktionen myShortcodeText. För att visa hur det där funkar så återgå till vår hemsida. Och så skriver vi en litet inlägg. Shortcode testing. Nu ska jag testa min shortcode. Shortcodesen skriver man inom hårda parenteser. Och jag kallade ju min shortcode för min text. Så om jag inom hårda parenteser skriver just min text så kommer det här att ersättas med min shortcode. Vi publicerar det där och tittar hur det blev. Inte vackert med svenska bokstäver blev det i alla fall, men ni är med på idén i alla fall. Jag skrev en shortcode som är min text och varje gång jag skriver min text inom hårda parenteser så kommer det att ersättas här. De här fruktansvärda bokstäverna vill jag byta ut, så vi tar väl och ersätter och försvenskar till den här texten. Det var E och så hade vi lite Ö också. Och OML heter det ju på engelska som bekant. Här hade vi ett Ö till och så har vi Ö i företaget. Så vi sparar och reloadar. Och där ser vi att vi har fått bort de här nästan svenska bokstäverna. Så, det där blir min första shortcode. Jag skriver min text inom hårda parenteser och det kopplas då till en funktion som returnerar en viss text. Om ni till exempel har ett läge där ni har en viss textklump som förekommer väldigt ofta och som är tråkig att skriva in många gånger, gör en shortcode för det, jättepraktiskt. Tänkte jag skulle göra en shortcode till. Den andra shortcoden som vi ska göra ska nämligen ta och infoga ett klipp ifrån YouTube. Vi gör oss en funktion för det där. Vi kallar den för
My Short Code YouTube. Om vi ska infoga någonting från YouTuben så behöver vi ju ha en short code för det där. Vi kan väl ta och hitta på vad den här short coden ska heta. GoTube kan vi kalla den, och funktionen som ska anropas heter MyShortCode YouTube. Nu ska vi infoga ett YouTube-klipp, så om vi går till YouTube och så söker vi på något kul här. Spänning i vardagen till exempel. Här har vi ett exempel på hur man kan få in lite spänning i vardagen. Paus. Så, här har vi nämligen koden som just relaterar till den här videon. Om vi tittar här på dela-knappen och bädda in, så får vi här upp vilken kod som vi borde använda för att bädda in det här YouTube-klippet. Jag kopierar den där koden och klistrar in i min functions.php. Jag skriver return och Ctrl V för att pasta in den där koden. På det sättet så kommer jag nu att, om jag skriver shortcoden GoTube, så kommer vi nu att klistra in det där videon. Om vi tittar på vår hemsida så gör vi ett nytt inlägg. Vi kallar den för Tube Testing. Kolla detta. Och så gör vi en shortcode som heter GoTube och publicerar den och tittar på inlägget. Då ser vi att vi har fått en snygg och smidig YouTube-inklistrare. Men det känns ju inte som en bra idé att göra en shortcode per YouTube-video som ska in. Det jag vill göra är att editera den här lilla shortcoden så att jag kan som indata till min shortcode berätta vad det är för video som ska visas upp. Vi återvänder till vår functions.php. Det jag vill ge till den här funktionen är några färdiga variabler som heter ats, som är attributen som man kan ge till det här shortcoden, och jag vill dessutom ge content till den. Content nämligen, för det vi ska göra nu är att man ska kunna skriva GoTube och sen den här koden som vi har till själva YouTube-videon, och sen ska man kunna skriva slash GoTube. Den här texten, eller den där grejen som finns i mitten där, det är själva YouTube-videon. Om vi tittar på den här YouTube-videon så heter den E-KB och så vidare. Det är namnet på den här YouTube-filmen. Man ska kunna skriva GoTube och sen den där funktionaliteten, alltså den videon man vill ha. Och sen slash GoTube, då ska man då på det sättet kunna få in vilken YouTube-video. Så ska det här bli ett generellt plugin så kan ni infoga vilken YouTube-video som helst. Det som finns mellan GoTube och slash GoTube, det är vår content. Så det jag vill göra är att jag vill titta på länken som jag fick. Den där delen, den ska inte stå där statisk. Den delen ska vara vår content. Jag suddar bort den delen. På det sättet där. Också lite strängkonkatenering, och däremellan skriver jag content. Så, när någon har fyllt i en content så kommer den här contenten att konkateneras
till YouTube-videon. Och den här kommer nu att kunna vara generell och spela upp vilken YouTube-video som helst. Vi återgår till våran sida. Och så kan vi ta någon annan. Hipp, hipp. Eller ska vi ta den bästa? Evolution of Dance. Jag tror fortfarande den har flest träffar på tuben. Vi tittar på vilken länk den där har. Pausar honom också. Där har vi själva video-idet. Så vi kopierar video-idet. Och återgår till vår sida. Skriver ett nytt inlägg. Real YouTube kan vi kalla det. Spana in klippet. Och nu ska vi då skriva vår nya shortcode som den här gången innehåller en content. GoTube heter ju det hela. Vi avslutar det hela med slash GoTube. Och mellan de här taggarna så klistrar vi in vilken YouTube-video vi menar. Så vi skriver inom hårda parenteser GoTube och slash GoTube. Och däremellan vilken YouTube-video som vi menar. På det sättet så har vi gjort en shortcode som kan ta in data också. Vi publicerar och kikar. Någonting blev tok. Vad har jag gjort nu? Ups! Får nästan gå tillbaka och titta vad det var som blev konstigt här. Där. Den ska vi inte ha där, såklart. Så, nu borde det stämma här. Vi tar och reloadar. Och ser att vi har gjort ett generellt YouTube-klipp. Eller en generell manick som gör att vi kan då klistra in vad vi önskar ifrån YouTube. Med hjälp av en shortcode. Och koden för detta, ja den var ju inte krånglig direkt. Vi använder add shortcode för att koppla GoTube till funktionen My Shortcode YouTube. Och där skapar vi, eller vi kopierade ifrån YouTube bara och fick in den här. Så på det sättet kan vi enkelt och smidigt göra en inklistrare för det här. Så där. Har ni inte sett den här förresten så rekommenderas kraftigt. Pausa bort den så länge. Så, det var det jag ville visa om shortcodes. Och visst är det smidigt med shortcodes? Kommer den igång här. Så, tack för mig så länge.